Hej och välkomna till en helt ny video. Jag kommer spela lite Clash Royale med Zacharias. Jag tror det här är nummer 4. Ja. Jag klipper tills jag laddat klart. Har jag slut på internet? Nej, det har jag inte. Men jag klippte inte. Det blir guldpilar. Nej, det blir inte. Jag kan inte ta dem. Är det någon som jag har innebåd jag kan uppdatera? Ja, det uppdaterar det inte. Okej. Har vi fått någon ny deal som jag kallar det? Jag tänker försöka levela upp till level 3 och gå med en klan. Och så får vi se hur det går. Men det första kriget möter vi Xin Chong Harmon Kansong. Hur kan du sätta innan jag hinner sätta mina gubbar? Jag sätter det här. Jag använder aldrig jättar. Fast jag har jättar innan nu. Varför har jag det? Hur snusar jag? Kom hit. Jag kallar dem snusar. För de är så sneaky. Jag var där jag har typ 1800 trophies. Så jag kanske ska spela på lite mer. Bra, du går in på witchen. Det där tornet. Och där har jag fått ganska mycket pengar. Det är dåligt. Om du sätter det där. Om vi tar lite sånt som skjuter troops. Där. Och försöker se hur det går. Så de inte kan komma nära typ. Sen sätter jag en witch där. Skjut troops, som någon sätter dem. De kan ju komma nära in. Det går i alla fall bra. Musketören dog där. Jag tar lite goblins där. Och två archer och en witch är kvar. Och bomber. Där har jag kommit ganska mycket sådär på dem. Nu ska jag vinna skeletter, men det var lite sådär svårt nu, för nu tar du det där tornet. Nej, det gjorde du inte. Sätter du bomber på en musketör. Det är det sjukaste jag har sett, typ. En gång när jag hade en sån här bomber, då tar du pilar på tornet. Bara för att få på det. Nu vinner jag då. Så. Bra spelat, ett good game och tack för att jag vann. Kom upp på dig nu. Nu ser jag att min första är cool, kist, skurkness. Lite sånt. Åh, minipekka! Vänta lite, jag vet inte vad jag ska byta ut mot minipekka. Om jag har goblins i level 4. Jag vill använda den mot giant. Ganska lite tids uppdatering. Jag kanske kan... Okej, ett till. Nu kommer jag levela upp till level 3 och gå med i någon klan. Tack. Jag går in på klan. Jag kan en Zacharias, som jag söker på. Zacharias. Oh, det finns en som heter Zacharias och det är min klan. Han är min bästa värdledare. Men i alla fall. Jag joinar i den. Nu är jag väl sämst. I min klan. Åh, vänta lite. Jag kan ge mig själv knäckt. Ni kan ju uppdatera dem. Och nu tar jag. Åh, så mycket fick jag. Som har satt gem. Jag kan ta en sån witch och sen uppdatera den. Men det vill jag inte. Jag kommer köra till battle. Jag möter Xin Chong Barong igen. I level 2 bara. Jag sätter en minipacka. Okej.
Jag bryr mig inte om detta. Jag vinner en dag. Jag kan sätta en jätteomisk gitarr. Min minipeka kommer ta ut det. Nej, varför? Okej. Okay. Men... jag kommer sätta min minipeka nu. Nu kanske det går ganska dåligt för mig. Men... om jag tittar på ett litet annat sätt så förlorade jag. Nej! Men det var nog allt för den här videon. Nu fick jag bara minus ett. Men joina i min klan. Gör det. Jag kommer spela lite, men joina i min klan så länge. Så bye bye! Och glöm inte gilla videon eller prenumerera på min kanal om ni vill det.